tvåmålsskytt Johan Bertilsson. Ja, vad säger du efter det här? Jag säger att det var en mycket bra match. Vi tar ledningen tidigt och har full kontroll och är aggressiva. Och vi gör det tunga jobbet från början. Och, nej, väldigt bra match och då kommer målen också till slut. Efter segern i torsdags i Ukraina, vad har hänt efter det? Vad har ni gjort? Vi har njutit och flugit hem och vi har vilat och återhämtat oss bra. Och det visar vi idag också att vi verkligen har gjort. Och bra lag kan vinna även alla matcher. Liksom. Även efter en sån urladdning kunna ladda om och göra en bra match här, det är väldigt starkt. Är det svårt att ladda om? Är det svårt att tänka, nu är det en ny match? Nu är det någonting helt annat än det som var tidigare? Nej, jag vet inte, det kan vara, men det är för oss och i vår grupp så nej, vi är bara hungriga på mer hela tiden och nöjer oss aldrig, utan det är en mentalitet vi har som är väldigt bra. Mm. Och tvåmålsskytt? Ja, jag behövde bränna ett par bra lägen i första, men de satt i andra istället, så det var skoj. Alltid roligt att göra mål och 5-0 är bra resultat. Och nu får ni äntligen åka hem, för ni har inte varit hemma på ett tag nu. Nej, precis. Vi har varit iväg några dagar och just därför extra skönt att göra bra match och vinna idag. Så då, perfekt avslutning på veckan. Lycka till! Tack så mycket!